Ja, Vi har börjat veckans tema, ett mycket allvarligt tema som handlar om män och självmord. Därför att det är 70 procent av män, alla självmord som begås av män. Och det är drygt 800 per år. Och många anhöriga är, står helt frågande och tänker att vi hade ingen aning. Så att det finns anledning att prata mer om det här. Och en av dem jag har bjudit in är Anna Cerner, som är vd för Svenska Filminstitutet. Det är så man känner dig. Men i somras så gjorde du ett mycket berörande sommarprogram i P1. Och där tog du upp just eh, vad som hände med dig och vad som framförallt hände med din pappa. Mm. Det här fick du en väldig respons på. Ja, mm. Överväldigande respons. Jag hade inte alls förstått eh, något jag idag förstår. Den här tanken vi har om att du säger 800 personer mm. per år och så tänker man på de där 800. Men runt varje person av de 800 så står det ibland upp till 100 personer mm. som för resten av sina liv tampas med frågor som varför, om, skuld, skam. Men att man aldrig kan få prata om den här personens död på ett naturligt sätt. Mm. Utan det är liksom, jag fick det här ute. Hur? Mm. Så får man liksom säga hur. och Det är smärtsamt varje gång. Mm. Hur gammal var du? För Din pappa började må dåligt eh, långt innan det här hände. Så... Ja, alltså, jag var 17 år, mm. och eh, min pappa hamnade i en djup depression. Mm. Eh, och det, den varade kanske ett och ett halvt år. Men det var inte så att jag under hela min pappas liv hade den här rädslan. För Det vet jag ju många mm. som har föräldrar som är alltså, depressiva hela vägen eller har en bipolär problematik, eller någonting där man eh, har den här skräcken jämt. Eh, det slapp jag. Jag hade den i ett och ett och halvt år. Men Vad hade du för relation till pappa? då innan? Vem var din pappa? Min pappa var en fantastiskt eh, rolig... Eh, jag tror, jag vet inte om ni ser bilden på bild. min eh, pappa mm. med oss barn. Han var en väldigt närvarande pappa. Han var, jobbade mycket. Han var politiskt aktiv bodde på Lidingö, eh, där han var aktiv i Socialdemokraterna. Så att han var mycket på kvällar på, Sammanträde, som det hette på den tiden. Nu pratar vi i möten. Men När han var hemma så, vi var vi verkligen pappas flickor, kan man säga. Mm. Sen var han en väldigt rolig person, men alla har ju sin bild av mm. honom. Så att, Jag får ju försöka lappa ihop det. I efterhand. Ja, för att i Du måste få tag i de där minnena som var innan. också. Ja, Jag vill både ha tag i minnena som var innan, mm. när han var en glad person men också det här att han dog när jag var 17. år. Mm. Jag fick aldrig lära känna honom. när jag var vuxen. Mm. Så när jag frågar andra vuxna så hade ju de förstås en helt annan relation. Så det blir... Och den är, Så har ju hon naturligtvis levt med honom länge, men hon beskriver ju honom utifrån deras relation, mm. som slutade i en skilsmässa också. Mm. Så det är klart att jag kan ju inte bilda mig en... ju bild av en komplett människa Nej. bara genom henne. Du var, var 17 år, och det här var ju naturligtvis en enorm chock att pappa tog sitt liv. Mm. Vad gjorde du med de känslorna sen? Ja, vad gör man med de känslorna? Man härbärgerar dem, förstås. Eh, först, menar, de första två åren är ju en djup kris. Sen, vet, sen, tror, ja, och sen går man ju liksom vidare in i livet, och så har man den där sorgen för alltid. där. Mm. Men efter... när han, Det var fem år efter att han hade dött. så träffade jag en man som också sen skulle bli pappa till mitt barn. så att Med honom kunde jag slappna av. Mm. Och då kom jag in i en ny sorg. för Då kunde jag få tillgång till tryggheten i att han älskade mig och då, helt plötsligt, vällde det upp känslor som jag inte hade bearbetat. Mm. Och det tror jag, För mig är det i varje fall så att jag tror att jag är klar med saker mm. men det finns alltid andra nivåer och andra situationer som helt plötsligt så bara dyker de upp igen. Mm. För Det här var ju så att i hans och din släkt så var det inte första gången Nej. som det hade varit självmord, utan det fanns flera personer tidigare. Ja, före pappa var det tre kusiner av tretton och sen blev det efter pappa ytterligare två. Mm. Så de var sex av tretton. Och det är ju väldigt mycket. Ja, det är ju verkligen eh, inte okej. Okay. Äh. Eh, och pappa pratade mycket om det. Eh, att han hade en bild av att det var genetiskt. Att det här var den vägen som han var dömd att gå. Han pratade om det med ja. dig? Han, han pratade mycket, då? så att jag, var inte, jag var ju naturligtvis chockad och överraskad över att han väl begick självmord. Men jag var inte förvånad mm -hmm. ur det perspektivet därför att han, han berättade hur dåligt han mådde och att han kämpade med de här tankarna. Och att Jag förstod å ena sidan att han såg det som en ofrånkomlig väg. Så var det ju å andra sidan också en möjlighet. Mm. Och det är det som jag sen har fått eh, bearbeta. Måste jag också okay. behöva gå den vägen? Mm. Eh, och det är ju också så, när någon har visat väg mm. så föder ju det insikten. har så där kan man också göra. Mm. Det ser vi ju, när folk får barn så får ju helt plötsligt andra kompisar barn. Men tänkte du, Gick du med de där tankarna i huvudet? Att det här kunde inte. bli en utväg för dig? Jag gick med tankarna en del, vad det där betydde. Mm. Och jag förstod inte hur mycket jag själv tampades med om, jag var, om det där skulle bli mitt öde också. Mm. Det var inte förrän jag gick i terapi när jag var 30 år. Så gick jag i terapi och Då gick jag i en bland annat bildterapi. Och det var när jag summerade mina bilder mm. efter fyra och ett halvt år som jag helt plötsligt förstod vad jag hade hållit på med mm. under de där åren. Och det var att bearbeta död. Vad, vad var mitt öde? Vad måste jag göra? Och så. Mm. Och, och, och då bröt du det? Skulle ja, du genom att det? Ha, det tog ju fyra och ett halvt år. Mm. Eh, så det var ju ganska lång tid, ja. tyckte jag själv. Men när jag fick insikten att, herregud jag har verkligen trott att jag skulle behöva göra samma sak mm. så insåg jag också att jag behöver inte. Mm. Och så hade jag förstås bearbetat en massa andra saker mm. under den vägen. Så nu känner jag att jag verkligen är befriad från det stråket som jag kunde känna mm. liksom, i min själ på något vis. Mm. Men jag har ju stor respekt för att om jag skulle hamna i en depression att det är risk för att de tankarna skulle komma mm. upp igen. Och, att du söker hjälp. Och då mm. så har jag... Nu har jag ju också i sommarprogrammet lovat min dotter att jag inte ska begå självmord, så jag hoppas att jag kommer ihåg det då. Mm. Men, för det blev ju väldigt starkt när du också tog upp din dotter. Ja, för jag kände att jag var rädd för att hon hade så att säga ärvt det här, vilket det sig att hon också till viss del hade gjort. Eh, tankesättet? Och där, ja, det här... Liksom, hon hade en period när hon mådde dåligt, och då sa hon själv jag och min morfar och, som mm. om det vore genetiskt. Och det är klart att det inte är genetiskt. Men nu vet ju både hon och jag att skulle någon av oss må så dåligt då är det ju in på sjukhus, på med faktiskt antidepressiva mm. och liksom, säkerställa att man, inte, att man inte begår den här handlingen. Vad hände när du lovade henne det här? Du det också offentligt. Ja, eh, Det hände att många hörde av sig, faktiskt mm. andra hörde av sig mm. och hade fått tankar om eh, vad viktigt det var. Mm. Och jag känner själv att det, ja, men det känns bra att hon har verkligen bris på mm. att jag tänker inte göra det. Mm. Ja, Det var oerhört berörande och starkt och viktigt, tror jag. För att Det som är det stora problemet det är också att framförallt män inte pratar om hur de mår. Mm. Det har vi ju fått höra om och om igen mm. där, sen igår bara. Mm.